Ja. Fint så, Joel. Ett varv till. Härligt. Bra. Så när du kommer mellan den röda konan och den svarta pallen så gör du halt. Och ryggar ett par steg. Ja, lite för tidigt. Precis. Bra, Joel. Säg gärna back till honom så vet han. Och lätta handen så fort han gör rätt. Fint. Bra att du klappar. Duktigt, Joel. Och fram i skritt.